nu ringer Lubomir. Va? Ja, vänt. Björken Park där. Ja, det är Lubomir nu. Ja, hej Lubomir. Hur kassar du känns? Ja, nu har jag tid för att innan var det en liten problem med ordningsmakten. Var det problem med ordningsmakten? Ja. Ja, det låter ju inget bra. Vad var det då då? Ja, det var kanske kollegor till dig som de tog mig för. Ja, det tydligen blinkat fel i rondell. Då har det blinkat fel i rondellen? Ja. Ja, vart är den här rondellen då? Uppe i Paletto. Det finns ingen rondell där. Det är ingen idé att du letar efter mig. Lyssna här, Björk. Jag kommer att tala till dig klarspråk nu. Ja, vad är det då? Ni äger inte den här stan. Det här är Lubomir stad. Vad menar du med det? Jag menar att jag äger den här stan, Björk. Och ni, polis, som vill lägga näsan i blöt med min business. Ni lever på nåder. Förstår du mig? På nåder. Okej. Ja. Och menar du att det är någon som har lagt sin näsa i blöt? Hela tiden ni lägger ner sig i blod. Hela tiden. Häromdagen jag skulle skjuta ihjäl en par råttor. Är det olagligt att skjuta ihjäl råttor på sin egna område? Ja, det är ju grovt vapenbrott eller vapenbrott. Okej, okay, men det var en liten pistol. Ja, det är en pistol så är det ju vapenbrott. Var står det i lagboken att man inte får ha pistol? Ja, det står under 4:e kapitlet om vapenbrott. Jag känner inte att vi kommer någonstans här, Björk. Ja, jag känner att vi kommer någon vart ganska väl. Ja, vadå? Den här stan. Ja, men... Det är ju kommunen som står för förvaltningen av den här stan. Jag är större än kommun. Du är större än kommunen. Jag är större än kommun. Jag är Lubomir. Jag har ett imperium jag har byggt upp, Björk. Och du ska inte få rasera den med dina smutsiga polis. Jag ska inte rasera ditt imperium. Nej, du inte kan. Hur vet du det? För jag... Jukka, jag äger den gata du går på. Jag äger den kiosk du köper hamburgesa i. Jag äger allting den här, Jukka. Om du går på Ica och köper en påse dillchips, det är också en liten procent gå till Lubomir. För det vore tråkigt om något skulle hända med den där Ica. Det vore tråkigt om något skulle hända din bageri. Du är fan i charken på Ica. Du, Lubomir. Ja? Du har tidigare haft ganska otrevliga samtal till mig. Ja. Jag undrar nu ganska rakt på sak. Ja? Låg du bakom kidnappningen på mig tidigare i veckan, förra veckan? Vilken kidnappning du pratar om? Ja, du vet inte. Du lät förvånad tidigare att jag var vid god hälsa när jag ringde dig. Ja, med tanke på din kolesterol så förstår jag inte varför du ens andas. Ja, jag andas ju på grund av att det finns ett lufttryck här på jordytan som är tillräckligt för att skjuta luft in i mina lungor. Det måste vara en jävla tryck i så fall, Björk. Ja, ungefär 1000 hektopascal. Ja. Det ser mig ingenting. Nej. Du, det blir bra. Jag är i alla fall jävligt glad att vara vid liv igen. Jag blev ju räddad, faktiskt. Du blev det, ja. Ja, kidnapparna var så generösa att de räddade livet på mig. Det gör mig jätteglad. Ja. Det vore ju tråkigt om något skulle hända med dig, Björk. Ja, det vore ju tråkigt. Hur går affären då? Bra faktiskt, jättebra. Det vore tråkigt om det fanns någon i den här staden som hade kontakt med alla stadens organiserade nätverk och skulle beställa en mord på dig. Det vore jättetråkigt. Vad tror du att någon skulle vilja betala för att mörda mig? Mer än du kan anna och mer än vad du tjänar i polislån. Mer? Ja, det är tråkigt, Björk. Det vore jättesynd om någonting hände med en högt uppsatt polis som håller på och spanar på kriminell verksamhet. Ja, just det. Ja, det vore skittråkigt. Man får se sig om över axeln ibland. Man får vara försiktig, ja, eller hur? Och man ska nog vara jävligt... Alltså, är man kriminell i den här stan, då ska man nog vara jävligt försiktig hur man spelar sina kort. Speciellt om man bygger ett imperium. Ja. Jag känner ingen kriminell, så jag vet inte, men nej, just det. Är klart. Ja. Men det är kul att höra att affärerna går bra, Lubo. Ja, mycket bra på strippklubb faktiskt. Mycket bra. Det är bra. Jag får komma förbi någon gång och titta. Ja, men du är så himla välkommen, verkligen. Ja. Jag kommer garanterat vara där om du kommer. Ja, fantastiskt. Men då väntar jag på nästa annons. Så ses men det är bra, Björka. Då ses vi då. Ja, jättekul. Ja, hej då, hej då. Förbindelseprov. Ja, hej, Skacke. Samma. När kan vi ses? Har du tillgång till bil eller? Ja. Jag föreslår att vi ses. Kan du det garaget där, Jortklubben?
Ja, alltså du åker Västra motorvägen ända vägen ner och där finns det ett vitt garage när du svänger av flervåningsgarage. Ja. Nej, alltså du får eller förresten ska vi säga vi tar något mer lättförklarligt för dig. Kan du kan observatoriumet kan du? Eller det alltså det är vid Västra motorvägen. Den här kort center heter det. Ja, alltså när du har kommit ner in i stan så kör du upp där så är det ju en labyrint med buskar och det vet du vad jag menar. Ja. Ja, vi ringer du där. Hej. Ja. Bra, ni möter han här. Fan vad fint. Jag bara hoppas att det inte är ett bakhåll. Lubomir sa någonting att han hoppas att det inte är att alla kriminella gäng i stan har fått ett uppdrag om att en högt uppsatt polis ska kidnappas och mördas. Jag har en annan väldigt viktig information. Lyssna på det här, Björk. När vi gjorde husrannsakan och så Regional Outlaws så låg det en nyckel i deras förråd. Vet du vad den var märkt med? Nej. Pike bike. Oj då. Tog vi den? Nej, jag lämnade kvar. Ja, Benjamins enhet åker på senaste räkom. Men det vet jag inte om de vet om. Nej. Ja, det är inte så direkt så att man låter Outlaws sköta vattna blommorna när man är borta. Nej, det har jag svårt att tro, Björk. Frågan är om vi inte ska använda det också. Ja, vi kanske ska göra det direkt för att visa att vi har koll på den här killen. Ja, det ska vi. Sluta. Kanske vi ska, eller vi sparar det till om det inte funkar. Ja, vi börjar med den här andra grejen. Det där kan ju vara någonting jag gör. Jag kan ju ringa och säga att de har den nyckeln. Ja. Eller vi lägger en lapp där bara. Och sen så kollar vi och ser vad som händer. När skulle han komma då? Han kommer direkt. Stå här utanför bilen. Jag sitter kvar här i. Jag sitter kvar. Vi går bort en bit. Ja, bara gå ut som är då. Jag sitter kvar. Du måste vakta Björke. Han behöver personskydd. Jag går iväg med hunden. Ta med mig lill Björke. Så går vi in här. Jag kommer gå in till höger med honom. Jag har knappen nära för det skulle hända någonting. Ja, jag kliver i bilen med och ställer upp bara. Gör så här, jag hänger med. Åt det här hållet, här borta. Leo, kom, vi går här så länge. Leo. Säg inte till Björk. Vad fan är det här nu? Han ska inte ha det där. Du kommer ju döda honom. Han kommer ju dålig i magen. Det är en jävla besvikelse. Leo, kom här nu. Vi går i förväg här. Så går vi upp på trappen där. Mata inte byrackan för helvete. Hopplöst. Alltså fy fan. Han är ju mer olidig med hundarna själv. Va? Det här är ett gammalt poliskontor här. Jaha. Just det. Det är alldeles många trappor för min smak. På väg eller? Ja, garanterat. Du behöver inte stå så att du syns jättebra. Ja.
Ja. Eller hur? Mm. Ja, just det. Ja. Ledig enhet efterfrågas, kom. Det är ett förlust, tackar. Just nu följer på en misstänkt bil att ställa öster motorväg och höjd med IKEA norrgående riktning. Sök till stöttning, kom. Och det är ett förkom. Lyssna. Insatt ett, slutkom. Insatt ett, klar sig. Är det här någon jävla idé eller? Ja, han är nära nu. Jag ringer till honom. Ja, stämmer. Hon är i pad. Superkakan! Där satt den alltså! Ett år! På tier 2. Tack så jättemycket. Tack som fan, min vän. Nej, jag vet inte. Det kommer väl sen. I don't know. Det är bara fint, hur mår du? Ja, oh, gud, det är min rygg.
Ja, det är fin himmel om inte annat. Ja. Där kom den alltså. Bättre scen än tidig. Eller hur? Jag tar och suger lite på den karamellen angående Noah där. Ja, jag vad fan du vill. Jag väntar lite på ett möte som Nora har. Där har vi den. Andra gången vi får ett larm om utslagen person på samma plats. Vart då? Han tog han vägen. Ja, där är de, ja. Vi har ett möte med en som vi har rekryterat som informatör. Gör vi. Där är vi lite tyst här. Bjucka, pass på. Vapen och grejer. Bjucka, kom. Svar. Från Skacke, flera beväpnade män uppe vid observatoriumet. Ska vi springa mot dig? Skacke, eller ifrån dig, fråga ska. Flera beväpnade män i, de är i den här, vad fan heter det? Labyrinten. Springer med dig, är inte ner där ensam. Söderkust är på väg då, framkörning cirka en och en halv minut ska. Har du syn på Björka, Leo? Jag står med Björka. Läget är grönt. Han ansluter också. Status på det, Skacke, kom. Allt grönt med mig. Jag gömmer mig i busken. Ja, men du fattar. Tack för det, slut. Kom. Har vi möjlighet att röra oss en insatsfrekvens så vi kan kommunicera lite mer fritt, kom? Ja, insats 1. Insats 1. Förbindelsebro. Ja, insats 1 upptagen, slutkamp.
Femma, Peter på plats, Peter fordon på platsen. Hur ska vi göra, kom? Den är upptagen, denna. Insats 1 upptagen, vidarebefordring, insats 2, insats 2. Inne på insats 2. Jag kommer röra mig fram eller se om jag kan ta någon bild. En person kommer fram. Hur reagerar vi, kom? Ja, det är flera beväpnade personer. Bilarna kvar, en svart och en guldig. Ja, de är kvar, kom. Jag ser dem springa mot bilarna nu. Jocke, är du säker? Han är säker, det är med mig. De springer mot bilarna nu, Peter. Ja, var befinner du dig? Jag befinner mig vägen upp här från området. Bilarna gult neon under för information. En man springer upp längs med trapporna här på parkeringen. Kommer upp den här nu, då kommer jag bara skrika ner dem. Person i bilen med gult riktar vapen. Jag behöver assistans här vid infarten. Jag har bara motorcykel, kan. Vi är framme alldeles strax. Mycket bra. Skacka, kompani, var befinner ni er? Förslagsvis lägger en avspärrning på utsidan där, så att utifall de skulle göra ett flyktförsök med bilen så är det klippt, kom. Ja, bilen ska komma och få lägga ut spikmatta där. Vi har en person vid fordonet, en person uppe på taket bakom bilen, så ni har koll på den som ansluter nu, kom. Bjucka och Block är uppe på den avsatsen lite längre inåt, så att om ni vill att vi ska göra ett ingripande så kan vi göra det, kom. De har en person väldigt högt upp, han har nog överseende vid hela parkeringen i alla fall, kom. En kvinna med automatvapen precis på mig här nu. Skjuter hunden? Ingen polis skjuter. En person borta vid polisbussen gick ut precis. Kvinnan lämnade nu. En kvinna med kjol och automatvapen. Det skottlossning mot hunden. Skjuter du, Leo, kom? Negativt, kom. Jag ser skottlossning uppifrån, en eleverad position. Till min vetskap så vet jag inte hur man kommer upp på taket. Vi har inte sett någon steg från vårt håll, kom. Det finns en trappa här framme i parkeringen som man tar upp. En person där uppe, kom. Vill ni att jag lägger ut spikmattor här vid infarten, eller? Det var gör det. Ser ut som att hunden har bitit ner en person borta vid fordonen, kom. Har ni möjlighet där uppe vid bussen? Knäpp lite foton på någon som står med vapen riktade mot oss. Jag spelar, hörni. En person springer med ner, Bjucka. Helvete! Har vi möjlighet till helikopterupphämtning? Kan de landa hos er? Skottlossning. Status. Någon står på taket. Bjucka, kom. Ja, vi bekämpar dem. Oj, pappo. En person bakom pelaren rakt fram här vid infart. Tyckte han, Block? En person bekämpar, en person springer bak och stymmer, springer efter, kom. Ja, person... Vi är på centrala gården upp till här. Centrala inne i komplexet. Mannen springer mot parkeringen, Norrgående, kom. Är det han i blåklöde, kom? Positivt. Automat. Två personer vid bättre bilen, polisbussen där. De lämnar, kommer lämna i fordonet nu. Står spikmattor där uppe. Föraren i bilen med gult neon är beväpnad med pistol, kom. Kvinna här uppe, UC, inte så mycket kulor kvar. Tre olika pistoler har kvinnan här, alltså. Jag står kvar på innergården här. Jag återansluter till dig, Bjucka, kom.
Det är taget. En person springer upp mot bergen. Jag följer. Båda fordonen träffade och spikmatta. En kollega nere. Stötta där Block, jag klarar mig här. Mottaget, Block stöttar. Är nere på berget. Blå klädsel nere på berget. Vi får skjuta. Rycka fram. Var är skotten? Är det från parkeringen kom? Norrgående parkering. Förhöjd. Plattform, kom. En person nere på berget. Snyggt Peter! Eldupphör på berget. Två skottskadade, en och tagit den här vid buskarna. Hur ser det ut med övriga gärningsmän? Bjucka, är du säker? Bjucka, är säker? Jag är säker här inne. Jag är på innergården här i komplexet. Jag kan hjälpa och Magge arbetar med kan. En person är inne. Lägg ner vapnet. Okej, jag är automatiskt. Innegård behöver hjälp. Blockförväg. 20 sekunder. Faller tillbaks. Är han uppe eller nere? Kom. Uppe. Kvinna. Jag behöver förstärkning. Personen var senast inne i gården. Leve eller? Nej, maskerad kvinna. Mörk överkropp. Bara ben. Bakom ska hörnet där. Ska jag stötta dig? Jag stöttar dig. Gå fram ni först. Akta här. Uzi. Bekämpad. Bra. Utslagen kollega också där vid bilen med gult neon. Tillkalla sjukvård, förstärkning. Vi behöver också säkra platsen och göra brottsplatsundersökning. Jag kollade en person snabbt som hade tre vapen på sig. Kolla vilka på vett i närmare. Lillbjucka nere. Ja, prioritera människoliv. Det är någon som lyser här omkring. Vad är det? Är det polis som lyser nere? Ja, bra. Lägga tryck här. Ja. Bra. Helvete. Fan, jag tror jag känns som att jag är träffad någonstans, men jag vet inte fan vart. Blöder jag? Låt mig titta lite, om du höjer armarna. Ja. Helvete. Söderkvist från Skacke, kom. Från det på till insats 2 behöver ni vidare stanslåga. Mycket assistans här. 5-6 gärningsmän med tunga vapen nedskjutna. Ja, helvete. Jag känner det här, men jag... Från det på mottaget i 10 i 20 sekunder. Det är ont i vänster ben nu. Ja, Jeppe och Magga kom precis hit. Vi försöker ta hand om kollegorna. I vardagen? Ja, där ser jag. Det är... Köttsår, ja. Eller? Köttsår. Ja, fan. Du har alltid tur alltså. Ja, det har jag fan. Jag står bara still för att bara lyfta på benet och titta om det blöder mycket. Grejen är den skacken så här. Vi behöver dra alltså för att få fler nys om det här så kommer det bara krylla in. Vi ska lösa det så fort vi får. Kan vi hjälpas åt att bära här då? Ja, det kan vi nog. Jag klarar mig alltså. Vi kan... Ja, men det är som de brukar säga, flesh wound. Det är ingen artär, så det är bra. Ja, bra. Har du något plåster eller något? Så länge. Ja, det har jag. Från det som platsar vill ni ha mig, kom. Ja, nu ska vi se. Repetera det två. Ja, det hjälper lite här. Jag behöver i alla fall få vård. Det ska finnas infarten där. Kjelle eller Söderkvist. Jävla gröra. Finns det bra, kom. Alltså. Det är lite oroväckande att vi inte får svar från dem. Då är det, kan det vara trubbel där ute. Så pass på. En kollega ligger utslagen här. Kjelle håller på att balansera armen. Kolla om det här. Du, den här personen har tre vapen på sig. Jag vill fan kolla lägg på den jävla horan. Jag är tillbaka här, kom. Vad sa du?
Hon har lite tre vapen på sig. Vi kommer behöva sticka med Bjucka. Vi antar att han är utsatt för det här attentatet. Ja. Tre vapen på den här. Yes, jag har identifierat en person, Clinton. Kollar igenom. Clinton Smirnov har jag en person här skadad. Jag har två uppe på kullen här. Jag är ganska skadad så jag skulle behöva lite hjälp om jag har något. Jag behöver hämta saker från bilen nämligen. Kan du stå kvar här med henne? Ja, det kan jag. Jag tänker att vi med fördel samlar dem på skadeplatsen där. Är det någon som har kontaktat sjukvård? Jag måste hämta grejer från bilen. Ja, spring då. Ta med dig hunden. Formidabel, tack mycket. Nej. Ja, jag är kvar inne på objektet här. Jag ska se om jag kan stoppa blödningen på en av idioterna som försökte döda mig precis. Nej. Jag behöver upp en kollega upp på kullen här på berget omgående, kom. Jag tar på väg. Se till nu så att vi säkrar området innan vi gör någonting annat, kom. Nu ska vi se, jag fick in några fina träffar på den här jäveln. Nu ska vi se, kanske får dra den här kvinnan lite i benet, den verkar inte. Ja, hon är skjuten i magen den här va. Så att hon det är lite, jag har ingen förband som jag tror kan. Jag har ingenting på mig. Jag slänger ut lite saker här i väskan. Så kan du hålla på och trycka ner mot henne medan jag tar bort det här. Ja visst. Ja, varsågod. Ta det du behöver bara så. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Det blöder rätt bra det här alltså. Jag satte några skott i henne. Hon förtjänar det till den grad att hon överlever. Jävla idiot. Ja. Har hon tillkallat sjukvård? Ja, sjukvård är på väg. Ja, det är ju praktiskt att de åker från sänden nu. Ja. Jävlar vad det här blev spejsat. Kände på mig att någonting, alltså, det gick för lätt. Jag har tagit det jag kan här nu, det jag tycker är nödvändigt. Du, är du redo att ta dig mot bilen? Ja, vi ska transportera in en gärningsperson och jag har hundjäveln också. Jag har med mig råttan. Yes. Det här ska han få fan för. Ja, det här, jag tror att den där han jobbar, alltså det avslutas, vi gör det vi ska. Det kan du hoppa upp och sätta det på. Bra, vi hörs snart. Ja, hej. Okej, jag tar hundjäveln. Ta hunden så tar jag det. Den här blöder som fan gör den. Nu ska vi se. Jag behöver... Ja, det är ordentlig jävla blödning på den. Ska vi se. Jag behöver göra det här först. Vi ska se om jag kan bara vira in den i ett, på ett bra sätt. Den här. Ja, det där försvann den. Ja, jag tror hunden är här nere. Var ett intryck av att hunden inte mår så bra. Vad fan tog hunden vägen? David från parken. Nej, jag menar Leo för helvete. Kom. Är hundjäveln uppe hos dig?
Nej, jag ser ingen hund här. Tog du inte med hunden? Kom. Jag skulle sätta handklova på den och sen försvann den. Ja, okej. Okay. Ja, jag ser ingen hund här i alla fall. Vad är statusen på sjukvård, frågas kom? Sjukvård är på plats och jobbar för fullt, kom. Ja, ni har mottagit. Medel och sjukvård där. Vi har en kvinna här på andra våningen på andra sidan komplexet där. Hon är skjuten i magen och i armen och hon blöder rätt skapligt, kom. Ja, jag vet inte fan vad hund. Jag även tog vägen alltså. Ja, kommer ta med mig sjukvården till andra våningen mitt i komplexet där. Block så får vi, kommer du guida mig. Ja, det är mottaget. Bucka för grej där upp. Jag måste sitta här och hålla tryck mot kvinnans mage. Kom. Bucka? Ja? Du får skicka upp sjukvården hit. Hur fan ska jag göra det då? Ja, jag kommer. Ja, jättebra. Nej, jag tror Peter kommer underifrån. Jag vet, eller över. Ja, där. Det är runt hörnet. Fan, nu sprang jag i onöda. Ja, sjukvård hos Leblock. Någon annan som har någon patient som behöver vård just nu, kom. Fan, är det hunden? Ja, det är stackare. Ja, vi ska se här nu. Ja. Så, ligg still för fan. Det är bra. Ibland får man ta in med hårdhandskarna helt enkelt. Ja, bara... men ibland så är det alltså sån här jävla... Det var för att han tigger och håller på. Ja, ja. Nej, jag är den, så jag skulle klappa han lite bara med snubbla. Ja. Du, har du en hundbädd i din bil? Eller något? Nej, eller har vi något... bandage över som inte vi behöver för att hunden blöder som ja, fan. Ja, jag har det i väskan här. Ja, bra. Då får du vara hundansvarig nu. Ja. Du får ta in den här till veterinären. Ja. Jag stannar här uppe så länge. Ta den här. Ja, jag tar voven. Bra. Bra, bra. Vi ska beslagta deras bil också. Ja, jag kommer att gå ut på Twitter med att vi kommer erbjuda 10 000 till den som kan hjälpa oss att gripa Sven Aronsson. Ja, gör det. Men ska vi verkligen göra det nu? För det är rätt mycket nu, Bucke. Vi kommer göra det ikväll. Ja, okej. Okay. Hej. Bra, hej. Det är du. Ja, jag kommer till bilen. Jag tar mig ner också. Är det säkert, eller? Ja, det är clearat där nu, men jag tycker ändå vi ska vara snabbt. Bra. Vad har vi för namn på de här jävla idioterna? Ja. Det verkar vara ryska namn här på något sätt. Ryska namn? Och Lubomir. Alltså det ser ut som... Är Lubomir här? Ja, visst. Va? Du, mellan dig och mig nu. Ja. Du, det är ju ingen slump att de... Hur hittade de hit, Bjucka, tror du? Hur kommer det en hel jävla rysk armada med automatvapen? Den ena personen jag hade en AK-47, två Uzis Enterprises jag såg en person här som hade fruktansvärt mycket. Alltså, en kvinna där uppe, hon sprang runt i en kjol och en topp. Och sen så hade hon två pistoler och en Uzi på sig. Han har alltså sålt ut oss, den lilla jäveln. Han ligger ner vid bilen för övrigt. Han tar vi hand om. Ja, jag är lite sugen på att ta hand om de andra också. För att det här visar ju... Det här är ju ganska tydligt vem det är som är bakom det här. Det kan du hoppa upp och sätta på. Benring ska nog jävla trycka ihop den på en hästa. Det här var droppen, Bjuka. Ja, nu kommer vi sänka Pikeback för det. Bra, hej. Ja, just det.
Här ligger den här jävla nollan. Har vi någon kollega som kan hjälpa till att skjutsa en skadad gärningsman till Sandy, frågas. Ja, för information, jag precis pratade med sjukvården. De kommer inte att skicka hit några fler sjukvårdare. Så vi har den, vi har CJ på plats. Jävla idiot. Ja, det är mottagligt. Men det är därför jag frågar om vi har någon kollega som kan skjutsa personen till Sandy. Så jag kan säkra bevismaterial, frågas. Den där hunden är hjälte här. Den bör tas om hand. Ja. Jag är lite sugen på att komma härifrån. Ja, jag förstår det. Jag håller bara nära kollegorna där så. Jag står vid Lelles kropp. Ska vi boka begravning och ordna fram liggsäck? Kom. Nej, säg inte så. Säg inte så. Ja, superkakan. Nu är jag tillbaka lite mer i chatten här. Det var lite intens. Kan man säga. Helt sjukt att vi klarade oss det där. Alltså, fy fan vad vi... Alltså, det där löste vi med våra Sig Sours liksom. Ja, det är tredje. Alltså... Hallå, Björke. Vad är Leo Block? Han är uppe och tar hand om det. Den jävla kvinna. Skulle inte han komma ner med henne? Jo, det skulle han, men hon är för skadad. Det är bara blöder och blöder. Ja, Peter lämnar med Lillbjucka okay. Här upp mot Sandy. Sandy Lillbjucka gjorde en insats. Ja, jag såg det. Jag har lite ont i mitt ben efter att jag fick ett köttsår. Så jag behöver också in på sjukan. Hoppa in och sätt. Ja, men jag står helst här med min pistol nära till hans. Ja, där. Det är sant kanske. Ja. Jag har 18 buler kvar. Vi kommer behöva köra in med Lelle med. Vi ska se här. Leo Block från Skacke, kom. Kom. Hur ser status ut för en transport ner med henne därifrån, kom? Ja, alltså jag kan ju göra uppsittning. Jag tror jag har de kulorna som jag tror gärningsmännen sköt här på mig. Så jag kan komma till dig, kom. Ja, kom ner till bilen. Här har jag status. Du? Ja. Fy fan, jag var orolig, Bjucka. För jag känner mig ansvarig för det här. Att han läckte, alltså. Ja, det tog lite lång tid för honom att ta sig i, tyckte jag. Så att det här var inte så jävla smart. Vi kanske ska vara lite... Ja, alltså, jag tror vi har underskattat det jävla... Det är som Lubomir indirekt sa. Han sa så här att det vore ju synd om någon som har känningar i hela kriminella världen har gett ett pris på dig. Det verkar som att... Vad är kvinnan? Ja. Vi går inte om honom. Okej, vad bra. Bak sitter en insats två fråga ska. Vi kommer behöva åka förbi där upp och ta med oss någon. Ja, jag ska själva vårs vidare upp. Det är han som rullar in. Det. Ja, jag kan. Det krävs en jävligt bra logistik nu för att få alla. Vi behöver ju hög säkerhet på Sandysjukhuset. Jag ska själv få vård där. Jag vill att kan B2 ta hand om logistiken och skyttetrafik så vi kan få hand om alla gripna. Kom. Det är positivt, jag löser så ska. Tack för det. Ja, okay. Då ser vi till att Skacke och... Block ombesörjer mitt personskydd så vi är inte tillgängliga för transport, men vi kommer hjälpa till att utreda på stationen. Ja. Ja. Peter är på plats på Sandys flyg eller Sandys sjukhus om cirka 30 sekunder så jag inte har första säkerhetskollarna kom. Ja, alla som tar in en person, noggrann dokumentation, vi ska se till att det här kommer skötas med riktig jävla precision. Från det två aktuellt i år, nummer för denna händelse kommer vara 179179, samt att beslag ska dokumenteras omedelbart slutkamp. Ja. Hur jävla många bilar är det? Polisassistenten Damir. Titta här, titta på däcken på Lubomirs bil till vänster. Det är Lubomirs bil. Fy fan vilken insats han gjorde Damir alltså. När de skulle fly så låg det spikmattor perfekt utlagda. Jag är så jävla stolt över grabbarna nu faktiskt.
Men varför tror du jag sa det där med spikmattorna för? Jag visste att de skulle dra från platsen så fort de såg oss. Alltså jag är så in i helvete. Och Peter Söderqvist, han sköt för fan bättre än Wesley Snipes. Ja, men, alltså. Det är bra alltså. Det här är bra. Och det här är det bästa jag varit med om alltså. Jag är jävligt in på det. Alla behöll lugnet. Och Bjucka lyckas vi säkerställa säkerheten för under hela tiden. Ja. Och Leo, du var... Jävligt bra. Det var ju bra jobbat i en händelse som inte får ske. Nej, prata lite högre, jag brukar höra knappt.